det är inte. Hörru. Draken. Tack för att hoppa ut. Vad gör du? Alltså, du sitter här bara i trosor. Alltså, du måste ju klä på dig för fan. Du kan inte sitta här i trosor. Eller? Problem. There is no motherfucking problem. Vad har tagit? Vi skaffar mottogs underrättelsen om krigsutbrottet vid 9-tiden på morgonen den 1 september. Folk på väg till sitt arbete samlades utanför tidningarnas depeschbyråer och stämningen var tryckt denna vackra septembermorgon. Hos alla KF. Nu kör vi! Jag måste sympatistuva mig här. I'm going to vomit! I'm going to vomit! Ja, nu kommer det! Vänta, vänta! Det är anorexiaklubben som är ute och går. Vänta! Vart fan du var? Vänta! Nu! Jag lägger mig under! Det är så gott! Fy fan! På den här platsen där de åker upp i luften. Skitkul. Flyger rakt upp. Här är det hög risk för kontakt. Mellan slysfinkor. Den vill alla vara. Där är det jättehög risk för kontakt. Där har det ju varit folk förut om vi säger så. Så att de vet vad de får så att de kommer gärna tillbaks. Det är som att kasta prinskorv i pinsatunneln. Frågan är bara om det är lootat, om det är lootat redan. Däremellan, då är det nog inte så många här just nu. Om det inte är såna här som Alakmasik, Bölgenin, son. Aj! Slyskärtla är vad som en milf ju, såhär redan använd. Sanitär olägenhet. Ja men såhär hyfsat använd liksom, Alakmasik, broken in, son. Som två zombies på väg. Två också. Kanske kan bli kedjereaktion, kan vi få loss den tredje också? Är ni beredda? Så har vi tre som sitter fast. Ja, det är också en variant faktiskt. Gängare? Ja. Det är lugnt, för jag rasar ut hos dig här. Ja, det bara köra. Oj! Nej! Bytte plats! Jag flyttar på den här och vänta. Ja, så det är bara... Jag har ju en svartlugus. Jag har en suppressor, tror jag, i mitt... Jag tror att det ligger i ryggsäcken utanför tältet, möjligen. Se på den där. Typ dra åt helvete. Bra grejer, eller? That's the sound of the men working on the chain gang. That's the sound of the men working on the chain gang. All day long they're saying ah. Nu pluppar jag ut det.
där loot. Ja, ja. Nej. Och du glider runt med lastbilen också. Jävla linslus, här står jag och försöker filma er framryckning. Oops, han sa. Där sitter jag fast i lastbilen och vi stöts omkring som två idioter. Rymden nästa. Är du super eller något? Din mamma. Din mamma. Din mamma. Din mamma. Din mamma. Mamma är frä. Hon är boom. Typ som en kebab. Men sen för på massa sång. Din mamma. Din mamma. Din mamma. Din mamma. Din mamma vill ha din mamma på pizza. På pizza. Vill ha din mamma på pizza. Din mamma är ni så fräsch som man äter henne på en pizza med tomat och skinka och majonnäs.